The Academy has now convened. Le prix Nobel a été attribué winner of the most prestigious prize in world literature. Well, his name is Laszlo Krasnahorkai. Premio Nobel de Literatura. Nobelpriset i litteratur år 2025 tilldelas den ungerska författaren Laszlo Krasnahorkai. Ni är alla så varmt välkomna hit till kvällens samtal om dagens tillkännagivna Nobelpristagare. Jag heter Karin Claesson och jag håller normalt till nere i Nobelprismuseet, en trappa ner. Men idag är vi väldigt glada över att få vara här i Svenska Akademins fantastiska börssal. Det känns väldigt pampigt och väldigt festligt. Lika glada är vi över att ni är här ikväll för att kunna prata om det här författarskapet. Så på scenen så har vi Ellen Mattsson och Steve Sem Sandberg. Författare båda två och också ledamöter i Svenska Akademin. Och med oss också så har vi skådespelare Sofia Rönnegård som kommer att läsa för oss under kvällen. Du kommer hoppa lite upp och ner. För tidigare idag så tillkännagavs alltså årets Nobelpris i litteratur. Och jag måste börja med att fråga hur er dag har varit. Jag tänker mig att det ändå har varit vissa anspänningar i luften inför ett tillkännagivande. Det är en väldigt speciell dag varje år, det här som man liksom har arbetat mot hela året egentligen. Vi arbetar ju med massa andra saker också, men det här ligger liksom och puttrar under hela tiden. Så när man väl har kommit så långt så att beslutet är taget och tillkännagivandet sker så är man lite uppe i varv, absolut. Men det är väldigt roligt. Mm. Det är just det att alla pratar om litteratur den här dagen. Just det. Mm. Du ser väldigt cool ut för att vara uppe i varv. Oerhört cool. Ja. Nej, men det är det sedvanliga att man träffar många journalister och pratar med. Mm. Och försöker säga någonting någorlunda vettigt på lite kort tid. Mm. Och vi har ju bara några få minuter på oss att prata med varje journalist. Men det gäller att försöka då koncist sammanfatta ett författarskap. Mm. Oftast är frågorna väldigt stora. Så här. Varför är det här författarskapet så bra? Och att säga det på 2 minuter är inte alltid så lätt. Nej. Men jag tror vi lyckades ganska bra. Jag pratade med 13 journalister på en halvtimme. Det är löpande band. Det är ett löpande band. Ja. 2 minuter på varje och så vidare. Ja. Det gäller att komma ihåg att det är väldigt lätt att upprepa det man sa för 2 minuter sedan. Mm. Ja. Mm. Och det kanske man får göra när man har 13 journalister på en halvtimme. Ja. Tänker jag. Det finns ju ursäkter för det. Och det var ju då i det här rummet som tillkännagivandet ägde rum. Ur den dörren så steg ständig sekreterare Mats Malm ut och berättade då att årets pris går till den ungerske författaren Laszlo Krasnahorkai. Och om någon här kan ungerska så ber jag redan nu om ursäkt. Men det är ungefär något sånt lär uttalet vara. Sedvanan är att man precis innan tillkännagivandet för oss allmänheten så har man också då kontaktat pristagaren. Mm. Fick ni tag på honom idag? Jag tror att den ständige sekreteraren fick tag på honom. Han befann sig tydligen i Frankfurt, fast inte på bokmässan då, för den börjar nästa vecka först. Men på en privat resa, och han var överlycklig över detta besked, förstod jag på Mats Malm. Mm. Nu förstår ju vi att ni har läst det här, ni har arbetat intensivt med det här författarskapet och ni har läst in det och ni har valt honom i en mängd andra författarskap. Minns ni när ni läste honom första gången? För jag misstänker att det inte är en helt ny bekantskap för er. Jag kom nog in mycket, mycket senare än Steve till det här författarskapet. För det är ungefär 10 år sedan bara som jag läste honom. Och då läste jag en av hans äldre verk. Just Motståndets melankoli. Som kom ut 1989. Och jag vet inte vad det var som fick mig att läsa den. Men det är en sån här bok. Det är ett författarskap som hela tiden finns med i alla typer av diskussioner. Och detta märkliga namn också. Man kan liksom inte glömma detta märkliga namn när man har stött på det. Men
då läste jag den här romanen och jag tyckte att den var mycket fascinerande och på väldigt många sätt intressant. Men det var först när jag återvände till den några år senare och läste om den som jag verkligen förstod hur enormt bra den var. Så att det här är en kvalitet tycker jag som finns hos Krasznahorkai, att man kan läsa om honom. Och man upptäcker nya saker när man läser om honom. Och för mig tror jag att det är en nödvändig kvalitet hos en författare. Det ska gå att läsa om texten och hitta nya saker. Jag är helt övertygad om att min tredje omläsning kommer att leda till ytterligare nya upplevelser. Men det var så det började. Och för mig var det, som Ellen antydde här, ganska något decennium tidigare tror jag. För att det var ju skeden när han blev väldigt populär också i engelskspråkiga länder. Och då gavs just Satantango och Motståndets melankoli ut på engelska. Och då köpte jag dem och läste dem. Och det var ju lite speciellt för att komma tillbaka till de böckerna igen. För jag såg att jag hade flitigt antecknat i marginalen hela tiden. Och vad jag hade sett, precis som Ellen säger, vad jag hade sett den gången var inte samma sak som jag såg den här gången när jag läste om den. Så att det är verkligen ett sånt författare. Det är som att man tar steget in i en helt ny, för mig i alla fall, helt ny, helt annorlunda värld. Och den här världen befolkas av Krasznahorkais figurer, gestalter och en märklig stämning som man känner igen som hans, som är en blandning av detaljerade beskrivningar av folks vardagsliv, enkla saker och sånt, men samtidigt den här väldiga anspänningen som kommer av att man hela tiden känner att någonting dramatiskt mycket snart kommer att hända. Alltså det som kallas för hans apokalyptiska tonläge då. Och det skapar en väldig spänning som förflyttar den framåt i texten hela tiden och den vidgas som ett stort rum kring den. Och det där tycker jag är en av de finaste kvaliteterna hos Krasznahorkai. Att man läser någonting som på något sätt känns välbekant. Man känner igen, det är en plats, det är människor, de utför vissa handlingar. Det känns lite bekant. Det är liksom en atmosfär som är begriplig. Men så händer det någonting, eller det är någonting som är lite skevt i det. Plötsligt börjar det luta lite åt något håll. Och liksom det händer någonting lite absurt. Och då blir det en slags förskjutning som gör att plötsligt så inser man att nej, jag känner inte alls igen det här. Det är både igenkännligt och främmande. Och det skapar den här lilla märkliga stämningen. Jag vill egentligen inte kalla den för surrealistisk, för det tycker jag inte riktigt det handlar om. Utan det är en liten förskjutning som gör att jag som läsare blir osäker. Det är den här känslan av osäkerhet, att liksom marken plötsligt börjar skaka under mina fötter lite grann när jag läser. Jag kan inte... Alltså, Krasznahorkai är en författare som man vet inte vad man har honom. Nej. Och det är det här som jag tycker är så otroligt spännande och stimulerande med honom. Man kan liksom inte nagla fast honom, utan han slipper undan och så gör någonting annat och något främmande. Om vi ändå försöker nagla fast honom i tid och rum så kan vi konstatera att Krasznahorkai är född i Ungern 1954. Skulle vi kunna ge en bild av det Centraleuropa som han växer upp i? Ja, han är född då 54 i en liten stad i sydöstra Ungern, ungefär 250 kilometer sydost om Budapest. Och staden heter Gyula, det stavas med G men det uttalas på ungerska med D. Och man måste ju komma ihåg att det här är ju det kommunistiska Ungern på något sätt. Så att i Satantango finns det ju ett agrokooperativ där gestalterna så att säga arbetar. Men arbetar de egentligen eller tittar de bara på varandra? Det är åter det där som man inte riktigt vet i hans böcker. Så att han är ju väldigt mycket formad av det kommunistiska arvet. Men någonting som jag pratade med flera journalister om idag, det är ju det att han, om man då jämför med andra, till exempel Nobelpristagare som Olga Tokarczuk, som är ju ännu yngre än vad Krasznahorkai är, så finns det ju också ett postfestum. Det finns ju liksom de har varit ganska unga ändå när 1989 kom och Krasznahorkai hade precis givit ut sin första bok. Så att det som var liksom kommunistisk skräckvälde på den tiden, när man får uttrycka det väldigt enkelt,
visste att man hade hårda murar omkring sig. Det har ju vid den här tiden då mer och mer luckrats upp, och det kan man se den linjen i Krasnahorkas författarskap, att han går från verkligen, alltså det som var beskrivning av totalitära samhällen i en tidigare generation som växte upp med kommunismen, håller på att förvandlas, det luckras upp, och den här känslan av att man har en liten pågående jordbävning under fötterna hela tiden när man läser Krasnahorkai tilltar, och den växer i styrka med hela författarskapet. Så att det handlar ju liksom mycket mer om terroraktioner och civilt olydnad och den typen av saker som vi känner igen från vår egen tid. Och det är väldigt intressant när man läser om att följa den linjen, för den tecknar ju också ett historiskt perspektiv från ett förgånget som många knappt vet vilket det var längre, ända fram till den tid vi verkligen känner igen oss idag. Och han debuterar innan Sovjetunionens fall, han debuterar 1985. Ditt uttal där, alltså det är inte Satan-tango utan... Alltså jag vet inte, jag har sett den på många olika språk och ibland så försvinner de här diakritiska tecknen. Så på den engelska översättningen till exempel, så att osvuret är väl det bästa kanske. Det är ju i regel det. Vad är det här för en bok som han debuterar med? För att det är inte bara att han debuterar, han slår också igenom med den. Men det är ju... det finns ju den här bakgrunden som Steve pratar om. Han skriver ju utifrån sin plats i tiden, historien och geografin. Och det här jordbrukskollektivet då, som är spelplatsen, det är ju liksom en plats där ett system har börjat gå sönder. Det här kollektivet har väl kanske fungerat någon gång i tiden. Någorlunda i alla fall. Men nu fungerar det överhuvudtaget inte längre. Och de människor då som lever och arbetar där, det är en fullkomligt förtvivlad situation. Deras liv är hopplösa. De lever på en plats som liksom bara möglar, ruttnar. Allting täcks med spindelväv. Så det blir som en väldigt tydlig bild för ett system som liksom fullkomligt kollapsar. Och de är bortglömda. Samhället har glömt dem, systemet har glömt dem, Gud har glömt dem. Och för dem finns det liksom bara en väg, och det är att ta sig därifrån. Och den här romanen visar ju också då att när ett system kollapsar, ett stabilt, hårt styrande system, så blir det tomrum. Och i det här tomrummet, där människorna liksom är ensamma och förtvivlade, så kan någon stiga in och erbjuda ett nytt system, eller ett nytt tankesystem, en ny frälsningsväg. Och då är man benägen att nappa på det. Därför att det här tomrummet måste fyllas med någonting. Och det är precis det som sker i Satan-tango. En lurendrejare, en skojare kommer och erbjuder, jag ska ta er härifrån. Han är liksom en svart frälsare, kan man säga, va? En svart ängel som ska leda dem bort, och man befarar det värsta för de här stackars människorna som då ger sig ut på en bussresa bort. Man vet att det här kommer inte att gå bra. Men på något sätt så måste de bara välja ett sätt att ta sig därifrån. Så att det som man också kan säga, tycker jag, han börjar i någonting väldigt konkret som har att göra med hans plats i historien och geografin. Men det blir alltid något mycket större. Hans böcker växer till någonting som handlar om människans existens på den här jorden. Där sitter de här stackars människorna från jordbrukskollektivet och reser mot sitt okända, hemska mål. Och var och en har en liten dröm. Och var och en har ett litet hopp. Men allihopa vet egentligen att det är futilt. Men de försöker hålla fast vid att det finns någon slags mening. Och några av dem lurar sig själva och tror det. Några hoppas, några nappar på den mening som erbjuds dem, även om de vet att det liksom bara är en chimär. Men på något sätt måste vi skapa mening åt oss själva i det här utrymmet. När Gud är död och allt är borta och allt är tomt, då måste människan ändå på något sätt leva vidare. Vi kan väl lyssna hur inledningen låter, Sofia. En morgon i slutet av oktober
inte långt innan de obarmhärtigt långa höstregnens första droppar började falla. Över den salta spruckna jorden på anläggningens västra sida, då även åkervägarna skulle bli ofarbara och staden omöjlig att nå i det stinkande lerhavet, ända tills den första frosten kom. Vaknade Futaki av att han hörde klockklang. Det stod ett ensamt kapell 4 kilometer i sydvästlig riktning på Hochmais gamla åker. Men det hade ingen klocka. Och tornet hade rasat under kriget. Och staden låg alldeles för långt bort för att något överhuvudtaget skulle höras därifrån. Dessutom lät det triumferande klämtandet inte alls som fjärran klockklang, utan som om vinden förde med sig ljudet från helt nära intill. Bortifrån kvarnen kanske. Han stödde armbågen på kudden för att kunna se ut genom kökets mushål till fönster. Men genom den immiga rutan låg anläggningen helt tyst och stilla i den blå gryningen som badade i den allt tystare klockringningen. På andra sidan bland husen som stod på avstånd från varandra var det bara ur doktorns fönster som ljus strömmade ut bakom de fördragna gardinerna. Och säkerligen bara för att han sedan många år tillbaka inte kunde sova i mörkret. Futaki höll andan för att inte gå miste om en enda ton i den bortdrivande, utebbande klockklangen. För han ville veta sanningen. Du kanske sover fortfarande, Futaki. Och därför måste han höra varje litet ljud, hur övergivet det än lät. Med sina karaktäristiskt mjuka, kattlika steg smög han bort till fönstret över det iskalla köksgolvet. Men är det ingen som är vaken? Hör ingen utom jag. Öppnade det och lutade sig ut. Den bitande, fuktiga luften slog emot honom. Och han var för ett ögonblick tvungen att blunda. Men han lyssnade förgäves. Förutom tuppens galande, några avlägsna hundskall och suset från den eviga vinden som nyss blåst upp i den djupnande tystnaden, kunde han inte höra någonting annat än sitt eget hjärtas dämpade slag. Som om alltihop bara varit ett drömmens spöklika spratt. Som om någon velat skrämma mig. Sorgset tittade han på den hotfulla himlen och de utbrända resterna av den gräshoppshärjande sommaren. Han såg framför sig en och samma kvist på akacian. Genomströmmas av vår, sommar, höst och vinter i ett och samma ögonblick. Precis som han tyckte sig erfara hur tiden själv spelade ett spratt i evighetens orörliga sfär. Slätade över kaosets gropar i ett djävulskt trick. Skapade det upphöjda och fick vansinnet att framstå som något ofrånkomligt. Och han såg sig själv på ett träkors, sammanfogat av en vagga och en kista. Hur han plågat ryckte till för att slutgiltigt blottad, utan hedersbetygelse eller utmärkelser, ledsagad av ett torrt knastrande dom, överlämnas i liktvättarnas händer till åtlöje för dem som sedan skulle flå honom. Han såg obönhörligen människotingens verkliga skala. Och där fanns inte en enda stig som ledde tillbaka.
För han insåg att han hade hamnat i ett parti kort tillsammans med falskspelare. Ett parti som var uppgjort på förhand. Där han i slutändan skulle berövas även sitt sista vapen. Nämligen hoppet om att någonsin hitta hem. Han vred huvudet åt sidan mot byggnaderna på anläggningens östra sida. Som en gång varit fyllda av liv och rörelse, men som nu stod övergivna och förföll. Han såg dystert hur den uppsvällda röda solens första strålar bröt igenom de nakna takbjälkarna på en av de övergivna bondstugorna. Jag måste bestämma mig någon gång, jag kan inte stanna här. Han kröp tillbaka under täcket och la armen under huvudet, men kunde inte sluta ögonen. De spöklika klockorna hade skrämt upp honom. Men i ännu högre grad den här plötsliga tystnaden. Den hotfulla stillheten. För det kändes som om vad som helst skulle kunna ske. Men allt var helt stilla. Och inte heller han själv rörde sig där i sängen. Förrän ett slags nervöst samtal inleddes mellan de stumma tingen omkring honom. Köksskänken knarrade. Handfatet klirrade. En porslinstallrik la sig till rätta. Då vände han sig plötsligt där han låg. Vände ryggen åt svettlukten som fru Schmidt utdunstade. Med ena handen trevade han efter vattenglaset in till sängen. Och han drack sedan ur det i ett enda drag. Tack. Tack Sofia. Det är Daniel Gustafsson ska jag säga, som har översatt detta till svenska. Det som vi hörde här, det är ju då ur hans debutverk. Kan man, ni som har läst honom över tid, som har läst verk som är skrivna vid olika perioder i hans liv, känner man här igen den ton som sen kommer att återkomma? Ja och nej. Alltså, jag uppfattar honom som, han är ju en författare som återkommer till sina teman. Och lite grann är han som en, ibland kan det kännas som att han har figurer som han plockar upp och så placerar han ut dem. Och så sätter spelet igång på nytt. Och man känner igen figuren och man känner igen spelet. Men han, vartefter han har åldrats eller fortsatt i sitt författarskap, så ser det ut på lite olika sätt. Alltså från de här väldigt, väldigt täta böckerna som från 80-talet, så har han liksom blivit lite mer vidlyftig, tycker jag, på de senare år. Att han liksom spinner en större väv kring sina teman. Men det är alltid igenkännbart. Han återkommer till vissa grundläggande personlighetstyper och vissa grundläggande strukturer och skeenden. Det här hotet till exempel som man känner i den här första läsningen. Det finns ju alltid, det är alltid ett hot som tar sig olika uttryck, och ett våld som finns latent och som också kan brisera verkligen, och som gör det med, så att säga, med större kraft kanske i de senare böckerna. Han kommer ju så småningom in väldigt konkret på, alltså vi kommer ju in på det så småningom, men hans senaste till svenska översatta bok är ju en roman, Härst, som handlar om högerextrema krafter och nynazism och så vidare. Det är liksom en väldigt på många sätt en ljus och vacker bok, men också en väldigt grym och våldsam bok. Så att ja, man känner igen sig, men det finns en väldigt tydlig förändring i hur han beskriver de här sakerna som är liksom hans grundteman.
Är det din uppfattning? Eller? Ja, det är precis min uppfattning att det är precis så. Att de här grundläggande temana som finns både i Satan Tango och de tidiga böckerna Motståndets melankoli och så, de går ju allt mer till yta. Alltså, de tar ju mycket mer, allt mer gestalt. Och i den senaste boken som Ellen nämnde här, Härst, så befinner vi oss inte ens i Ungern längre, utan vi befinner oss i Thüringen, tror jag det är, i Tyskland. Och man förstår med en gång vad de här vigilantigrupperna tillhör för slags politiskt läger. Så det finns ju liksom inte på det sättet någon gåta kvar på det sättet. En sak som man möjligen skulle kunna tillägga, det är att hans huvudkaraktär, hans liksom fokalpunkterna i texten är oftast ensamma, udda människor som antingen drar sig undan till någon slags iakttagarroll oftast. I Motståndets melankoli, som är ju en bok som jag verkligen skulle vilja rekommendera på många sätt, så handlar det om en brevbärare som heter Valushka, heter han. Och han går ju då, flänger ju runt i det här lilla samhället och delar ut brev med sina postväska på växeln. Och han observerar då en natt, och det här tycker jag är en sån underbar scen, så jag vill nästan redogöra för den om jag får göra det. Han observerar en natt för att det är frost och oftast och kallt och det här skuggliga mörkret finns överallt. Och då kommer helt plötsligt en cirkus till stan. Oerhört långsamt, liksom med gnisslande ljud och sån här enorm trailer bakom med korrugerad plåt. Och inne i den här trailern så finns en uppstoppad val. Och man tycker att det är komiskt detta, att liksom, vad roligt, kan titta på en uppstoppad val. Men detta är ondskan som kommer till stan. Och inne i det här, eller tillsammans med den här cirkusen, så kommer då en massa sådana här upprorsmakare, orosstiftare eller vad man vill, och släpper loss ett härverk i den här stan då. Medan folk går troskyldigt och tittar på det här uppstoppade valen. Och det är en fantastisk, jag menar bara komma på en sån här sak som köra in en uppstoppad val som ska utlösa detta. Det är ju helt fantastiskt, alltså den scenen. Och det säger ju väldigt mycket om hur han, alltså det är brevbärare och den typen av människor som befinner sig i utkanten av samhället men ändå har kontakt med alla. Det är ju samma typ av centrallistan som också finns i Härst. Så att på det sättet så går det ju en tråd mellan de tidiga böckerna och de absolut sena, men det liksom blir tydligare förloppet hela tiden. Ja, men det är väl som säger, våldet kommer ju liksom upp till ytan på ett helt annat sätt. Ja. För i Motståndets melankoli, som ju jag verkligen tycker är en fantastiskt underbar roman på många sätt, så är det ju liksom en känsla av oro. Den finns ju där från början faktiskt. Det börjar med att en kvinna åker tåg. Fru Pflaum heter hon, va? Hon sitter på tåget och hon har varit besökt sin syster och på väg hem till sin hemstad. Och det är på något sätt väldigt obehagligt plötsligt att åka tåg. Det är fräcka människor som sitter på tåget och de stirrar obehagligt på hennes byst. Och hon känner sig skandaliserad och generad och alltså, hon längtar hem till sitt trygga lilla näste, men det finns inte längre. Gatorna är plötsligt ostadiga, träden lutar. Det är liksom, allting har blivit lite skevt, som jag sa tidigare. Va? Och den här oron kulminerar då genom någonting så, tycker man ju, oskyldigt, som att cirkusen kommer till stan. Men det är inte den sortens cirkus. Och det vet fru Pflaum när hon ser cirkusaffischerna. Hon blir genast oroad av dem. Va? Och allt det här, han skildrar ju de här sakerna, han beskriver dem, men han förklarar dem ju aldrig. Nej. Utan saker och ting, vi drabbas som läsare själva av den här känslan av osäkerhet, rädsla. Det är någonting som hotar oss när vi läser, precis som figurerna i romanen är hotade. Och det är också en sån enorm kvalitet att han talar inte om för oss som läsare. Han ger inte nycklar till det här. Han bara presenterar det här. Så här ser scenen ut. Och så går vi in i den. Och så känner vi de här känslorna av oro. Och någonting kommer att hända. Någonting hotfullt.
Och det tycker jag är fantastiskt att det går att göra på det sättet. Och att man på något sätt också alltid accepterar förutsättningen att han aldrig någonsin hjälper mig som läsare att förstå de här sakerna. Och det finns ju aldrig någonting övertydligt. Och det är det här jag menar, att man vet inte var man har honom. För han överlåter åt oss som läsare att gå in i romanen och själva på något sätt bli en del av det. Ja, och det kan ju vara en god grund till omläsning som du var inne på tidigare. Det som ni nu formulerar kanske också finns beskrivet nerkokt i den prismotivering som varje Nobelpris dras ju också med en motivering. Och årets lyder då att Krasznaorkaj belönas för hans visionära och kraftfulla författarskap som mitt i undergångens fasa upprätthåller tron på konstens möjligheter. Så det är en väldigt vacker formulering, och ni har ju varit inne på detta, men den här undergångsfasan som upprätthåller en slags tillförsikt, tilltro till konsten. Vad menas med det här? Ja, det är ju en stor uppgift att kunna förklara det så. Och ni är ju redan på väg. Så att... Ja, nej, men alltså, vi måste nästan också säga någonting om att det finns på något sätt två linjer i det här författarskapet. Dels finns det den här apokalyptiska roman, ett kluster av apokalyptiska romaner. Men sen finns också det här intresset för japansk kultur och tradition som antagligen börjar som ett personligt intresse hos författaren, men som också då har lett till ett par mycket märkliga litterära verk där han just utforskar det här med konsten som en kraft som möjligtvis då kan motverka det här andra. Och framförallt så är det en roman som heter Seijubo där nere som kom 2008 tror jag. Och den är ju faktiskt väldigt olik hans andra romaner. För det här, man kan säga att det är en essayiserande roman eller en essayiserande novellsamling eller hur man nu vill uttrycka det. Men det är ett antal berättelser eller skildringar av konsten, ofta med japanska mästare av olika slag. Och där han liksom ger kropp åt det här hur konsten hör ihop med hantverket och också riten. Hur de här tre sakerna på något sätt leder människan till. Det kan vara tröst, det kan vara försoning. Det är i alla fall någonting högre som lyfter människan ur det här som ju tynger oss alla. Och i och med att han skriver utifrån ett japanskt perspektiv, så i den japanska kulturen så handlar det väldigt mycket om upprepning, kopiering. Man kopierar tidigare verk. Men just genom att utveckla sitt hantverk, att hängivet ägna sig åt konsten, att inte ge upp, att söka fulländning fast man vet att fulländning är omöjligt, så uppnår människan eller konstnären en högre nivå. Och de här två vägarna, jag ska inte släppa fram dig också. Men de här två linjerna i författarskapet kan man egentligen säga möts i en roman som heter War and War. Som inte finns översatt. För den handlar dels om våldet, terrorn, människans övergivenhet, men också konsten som en motkraft som liksom korsar på det här sättet. Och det är inte alltid så att konsten vinner. Men den finns där i alla fall som någonting som kan lyfta människan. Ja, för den här apokalyptens mästare som den amerikanska kritiken och författaren Susan Sontag kallar honom, menar ju själv, vad jag förstår, att hoppet är viktigt. Så ser han det. Vilket ju är intressant mot den här fonden av hopplöshet kanske. Ja, eller sönderfall skulle jag säga. Det sker ju alltså vad han beskriver. Romanerna beskriver ju ett pågående, fortgående sönderfall som börjar stilla men sen så blir allt mer manifest. Och då har jag alltid tänkt när jag har läst honom att i själva beskrivningen, alltså i den sakliga beskrivningen av det pågående skeendet
och framförallt en egenskap som man har, som jag tror att är otroligt viktig i alla författarskap, men kanske särskilt i hans. Det är ju det att istället för att som så många, kanske inte lika duktiga författare gör, man har ett mål i sikte och så försöker man så fort som möjligt ta sig dit. Och det är kanske tillfredsställande för kort sikt för läsaren som undrar vad det är som kommer att hända. Men han gör inte det. Han gör motsatsen. Han saktar ner skeendet hela tiden till någon slags... och det gör ju också att spänningen stiger. Men det ger ju också honom möjlighet att beskriva det här rummet, landskapet vi befinner oss i, det här mentala och tillståndet som liksom av bottenfrusen liksom verklighet på något sätt. Men i den här beskrivningen så finns en ändlös kärleksfullhet att röja vid detaljer, att plocka fram det osedda, att på något sätt ta den här utifrån perspektivet och på något sätt den här Walorska gestalten som jag beskrev i Motståndets melankoli. Han är ju en kärleksfull person. Han går runt och pratar med folk, han träffar folk, de får berätta sina historier för honom och sånt där. Och i den här enorma kärleksfullheten, ska man kunna säga, så ligger ju också inte bara en humanism eller en medmänsklighet, utan också en oerhörd tilltro till språkets förmåga att ändå, så att säga, möta det här sönderfallet med någonting som bygger upp istället. Och jag tror att de här 17 då, novellerna i den här Seibo, där nere, Down Below eller vad den heter på engelska, de handlar ju alla om ett försök att liksom få syn på något som går att åskådliggöra, få syn på, upprätta på något sätt. Och ge det som bara var sken ska bli verklighet. Det finns ju flera texter i den boken som handlar om konstnärer som försöker efterlikna någonting i minsta detalj. Och så går man in i mindre och mindre detaljer, men det liksom tar aldrig slut på något sätt. Och på något sätt kan man tycka att den boken, den japanska böckerna, det är inte bara en utan det är flera, på något sätt är hans ljusaste och vackraste böcker. Och de står väldigt mycket emot varandra. Inte bara att kulturen är en annan, utan också att tonläget på många sätt är ett annat också. Mm. Men skulle man kunna säga, eller skulle ni hålla med om då, att mot de här ibland oerhört våldsamma scenarierna som han beskriver, så finns ändå, eller hans blick är ändå medlidsam? Alltså, jag tycker det märks när vi sitter och pratar här att vi vet inte riktigt. Alltså, jag vet inte riktigt. Man kan inte veta riktigt med honom. Och jag tycker att det är en kvalitet att vi liksom trevar oss fram i samtalet. Därför att han som sagt, han är ju också i någon mening en gåtfull författare. Jag vet inte om hans blick är så medlidsam. Men det jag vet är att jag tycker inte, han är inte en hopplös författare. Alltså det är inte en tragisk författare. Nej. Han skildrar hemska saker, men ofta, det här låter ju inte klokt, han gör det lite grann med glimten i ögat på något sätt. För att det finns en svart humor och en underbar humoristisk svärta i hans böcker. Men det blir aldrig tragiskt. Alltså tragik kräver någonting annat, tror jag. Det är någonting med hans blick, hans attityd som gör att hans sätt att titta på sina figurer som gör att det blir inte tragiskt. Det blir någonting annat. Och jag vet inte riktigt vad jag ska välja för ord där. Men det finns någon form av... Jag vet inte om ironi är det rätta heller. Men liksom någon slags acceptans kanske. Som gör att det är svårt och det är hemskt. Det händer hemska saker här. Och de här kärleksfulla människorna som Walorska till exempel, och även Herst är en mycket kärleksfull människa. Det kanske inte alltid är så att livet blir så väldigt lätt för dem. Men de här stunderna av kärlek, och som Walorska som också är så upptagen med stjärnhimlen, liksom att titta på stjärnornas skönhet. Allt det där finns också. Det är så man kan säga, va? Det här finns. Men det här finns också. Konsten finns också. Hängivenheten, stjärnorna, kärleken och så vidare.
Nu har vi ju nämnt det här verket från 2008, Seiobo, där nere heter boken. Vi kan väl lyssna ett litet stycke. En fiskande fågel i vattnet. Kanske vore den inte mer än så för en ointresserad betraktare, om den överhuvudtaget blir iakttagen. Men det handlar inte om att iaktta. För i kraft av det första vidgande ögonkastet måste man veta, eller i alla fall veta och se precis hur den orörliga fiskande fågeln där i det grunda vattnet bland busköarna på ett sätt som liknar en förbannelse är överflödig. Man måste genast känna hur detta väldiga, snövita, respektingivande djur är skyddslöst. Ja, eftersom den är överflödig och skyddslös. För som sig bör förklara den ena med exakthet till det andra, nämligen att den på grund av sin överflödighet är skyddslös. Att dess skyddslöshet gjort den överflödig. Skyddslös och överflödig i sitt majestät. Sådan är Ushiro-sagin i Konogawas grunda vatten. Men det är förstås inte tal om några ointresserade betraktare. Där uppe på stranden promenerar man. En cykel rullar. Bussarna åker. Medan Ushiro-sagin bara står där helt oberörd. Med blicken fäst mot den pålande vattenytan. Och det eviga värdet av dess odelade koncentration förändras aldrig. Eftersom denna överflödiga och skyddslösa konstnärs koncentration aldrig lämnar några tvivel om att denna koncentration verkligen är odelad. Det gör detsamma om det kommer en fisk, någon liten reptil, insekt eller något skaldjur som den med ett perfekt, obeskrivbart, precist hugg kommer att fånga i det enda möjliga ögonblicket. Precis som det också är ett faktum att den kommer hit från någonstans över gryningshimlen med sina tunga, långsamma, förnäma vingslag. Och att den med samma vingslag kommer att återvända dit när det börjar skymma. Helt säkert har den lämnat ett rede bakom sig. Det vill säga att det finns något bakom den. Precis som det uppenbarligen ligger något framför den. Historia, händelser, en kedja av handlingar i dess liv. Det är bara det att dess uppmärksamhet, dess blick, dess orörliga hållning avslöjar att allt detta ständigt pågående inte är värt att nämna. Att tyngden från allt detta fullständigt saknas för Ushiro-sagin, det betyder inget. Det är fjun, skum, dun och plym. Allt som finns är den odelade koncentrationen. Bara den äger tyngd. Den är dess historia. Och den har inget like. Den är helt unik. Vilket betyder att den orörliga blickens konst är det enda som Ushiro-sagin gjort och gör. Utan den skulle den inte ha del i existensen. Den är dess overkliga kulmen. Därför sändes den hit och därför ska den en gång kallas tillbaka. Tack. Jag
tänker både på detta och på det som Sofia läste innan, att det är ju det är bildrikt och vi vet ju också att han har arbetat med film. Är det någonting ni skulle vilja säga någonting om? Till exempel med Bellatar i Turinhästen från 2011. Ja, just det. Det tycker jag man kan nämna i sammanhanget. Alltså det är ju aldrig, väldigt, väldigt sällan en filmare eller som arbetar kreativt med film möter en författare där man kan känna att det finns ett slags släktskap, ett slags valfriendskap eller någonting sånt. Och vad jag förstod var samarbetet inte helt friktionsfritt, men det spelar ju ingen roll. De verkar se världen på liknande sätt. Och det började, alltså jag såg de här filmerna tror jag också först när jag hade läst honom första gången, de här 2 böckerna som jag nämnde som kom på engelska förut. Och då såg jag den 7 timmar och 40 minuter långa filmatiseringen av Satan Tango. Det säger någonting om det här tempot som jag beskrev. Alltså, det tar alltså denna bok på 380 sidor, tar alltså 7 timmar och 40 minuter i anspråk av film. Och det börjar ju då med att man ser de här 2 personerna, den här Iremias som han heter och hans liksom sidekick eller vad man ska kalla Petrina. De går liksom ändlöst genom olika byar och på olika leriga vägar innan de till slut kommer fram. Men det finns något obönhörligt suggestivt och hallucinatoriskt i Bellatars filmer som är, tycker jag, ändå på något sätt kongenialt med Krasna-Horkais temperament. Den här scenen med valen till exempel, när den kommer in i motståndet, det är också en film. Och så ska man också komma ihåg att Krasna-Horkai skrev manuset till filmen. Det är inte en filmatisering i den bemärkelsen. Då går det här stora tunga släpet med valen inuti över 30 meter långt eller någonting sånt. Och då står kameran bredvid. Det enda man ser i gatubelysningen som blixtrar till i den här korrigerade plåten på ett sätt som nästan bländar. Och här har vi ju hotet i visualiserad form på något sätt. Va? Så att det finns en släktskap mellan dem. Verkligen, på riktigt. Men det är ju 2 helt vitt skilda medier och jag förstår att det kanske inte funkade alltid så bra jämt. Och Turinhästen då, som är den sista, det slutade med att Bellatar sa att han inte ville göra film mer. Så att han är uppenbarligen helt det är ju utmattad. Inte ett jättebra betyg i och för sig. Utmattad av detta och har inte gjort någon film sedan dess. Det är ett tråkigt slut på den saken. Jo, men ja, så kan det vara. De har vi gjort sitt, kan man så kan man säga. Viktor Orbán har idag gratulerat litteraturpristagaren. Och som jag vet akademin framhåller, litteraturpriset har ingen politisk avsikt. Men det kan onekligen ha en politisk verkan. Hur ser ni på det i hans fall som ungrare? Nej, men alltså, det där kan vi ju inte alls gå in i. Man utser en pristagare utifrån de premisser vi har. Och vi sysslar ju bara med att titta på litterär kvalitet. Det är liksom vår enda riktlinje, liksom att söka det bästa. Och vad som händer sen, det liksom ligger ju utanför vårt ansvarsområde. Och det gäller ju allting. Alltså vi gör vårt arbete, vi utser en pristagare. Och sen tar alla andra vid. Alla som ska kommentera priset har åsikter om det. Tycker att det var bra, tycker att det var dåligt. Använda det för olika syften. Och den möjligheten finns alltid, att det kan användas för goda syften eller dåliga syften. Och det är ju, inte minst när det gäller de vetenskapliga priserna så vet vi att det är på det sättet. Men det är ingenting som vi kan förutsäga eller ha en synpunkt på, utan då släpper man. Ja. Nej, men bara för att tillägga till det, alltså det vore ju inte bra för priset om vi tog den typen av hänsyn. Nej. För att då hamnar vi i en situation där man liksom på något sätt premierar någonting som är någonting annat än litteraturen. Och så bygger man in ett slags förväntan eller
eller någonting sånt på vad som eventuellt kommer att ske när vi då tillkännager den här pristagaren. Och det är ju också skadligt, för då läser man ju inte litteratur längre, utan man tittar över randen på kanten på boken till vilken eventuell verkan den kan få. Och det tror jag är ett väldigt destruktivt sätt att läsa på överhuvudtaget. Ser ni honom som en politisk författare? Inte jag. Nej, jag tycker inte det. Han skriver ju i en kontext, det gör ju alla författare med en bakgrund. Men för mig är han ju en existentiell författare. Ja, för mig. Och det är klart att Orban måste gratulera honom när han vinner Nobelpriset. Även om vad jag förstår Krasnahorkai är öppet kritisk mot Orban. Men det är ju en annan historia. Men Orban kanske går ut bakom scenen efter att ha gjort det och gnisslar tänder. Så det vet man ju inte. Ja, för att så fort som Krasnahorkai kunde resa så gjorde han det på 90-talet. Och sen har han varit en resande person. Och vi har ju nämnt Japan till exempel, där han ju har varit under långa vistelser. Men idag bor han i Ungern igen, vad jag förstår. Och är, som du säger, också kritisk mot regimen. Först ska vi fråga, du har varit inne på det, tror jag, men om man nu, det finns säkert här personer som har läst honom och kan det här väldigt väl, och så kanske det finns någon som inte har läst honom. Vad skulle man börja med om man vill testa det här författarskapet? Ja, alltså hans mest tillgängliga bok, om man får använda det uttrycket, jag tycker inte om det uttrycket, men låt oss använda det uttrycket. Nu sa jag det i alla fall. Det är ju den här senaste boken som kom på svenska som heter Härst. Det där liksom motsättningarna som tidigare har varit ganska djupt liggande i romanerna har verkligen trätt i ytan. Och det kan man både tycka är bra och dåligt. Mina favoriter är de tidiga böckerna, jag ska inte hålla hemligt. Men jag kan inse den senare, det här liksom otvivelaktiga och faktiskt också obönhörliga slagkraft. Jag menar, det är ju verkligen, den utspelar sig verkligen i en på många sätt igenkännbar samtid som vi har idag. Och mycket av det som man tidigare bara kände som den här jordbävningen som jag sa, det är ju synligt på gator och torg. En invandrare som driver i Tyskland som driver en bensinstation sprängs i luften och sådana där saker händer. Och det händer också med någonting med den här utkants-brevbärargestalten som är intressant att följa. Och jag ska inte säga något mer om det, för det blir en spoiler som man säger. Men där kan man ju följa på ett sätt ett mycket, mycket tydligt förlopp, så att säga. Men mina favoriter är nog ändå Satan Tango, denna oemotståndliga motståndets melankoli, som jag tycker är en helt fantastisk liv. Men jag har fått en fråga flera gånger idag av olika journalister. Och jag tycker att ibland så är det ju en väldigt relevant fråga att man faktiskt vill ge en rekommendation att det är bra om du börjar från början kanske och läser den här ordningen. Men jag tycker faktiskt att när det gäller Krasnahorkai så kan man börja var som helst. Man kan börja i början. Jag är också väldigt förtjust i hans tidiga verk. Eller man kan börja, vilket ju tror jag är naturligt för många svenskar, med Härst som översattes alldeles här om året. Eller så kan man börja mitt i med Säger där nere. Och var man än börjar så är det rätt ställe att börja på, skulle jag säga. Faktiskt. Ja. Så att det är verkligen, jag kan rekommendera allt. Men det är mittpunkten av författarskapet, vilken bok man än läser. Man kommer inte ifrån. Ja, men det är faktiskt så att man är hela tiden i centrum. Och om man nu har ju ni verkligen generöst berättat hur ni upplever hans författarskap, men om vi nu tänker att hans texter har gått in i era hjärtan, om ni skulle summera, vad är det som gör att de har hittat in till era? Alltså, det som jag uppskattar så enormt mycket med honom, det är dels det som jag sa tidigare, att han gör mig osäker. Att jag tror att jag vet vad det är frågan om, vad det är för bok jag läser, och så upptäcker jag att jag har fel. Han liksom osäkrar min läsning, han gör min värld osäker, han får marken liksom att gunga under fötterna. Och jag tycker att det är så spännande, det är så stimulerande. Det andra är att hans prosa är av ett sådant slag att den i sig är ett skäl att läsa.
väldigt ofta, och vi som tvingas läsa en hel del i Nobelkommittén, ofta så man läser på, man liksom tar sig igenom ganska mycket text. Ibland är det så att man liksom bara letar efter en mening. Ska det börja snart? Händer det någonting som gör det meningsfullt att läsa? Men när man läser Krasnahorkai så är det första meningen jättebra, andra meningen jättebra. Alltså prosan i sig är ett motiv för läsningen. Och det är så underbart att få läsa sådana författare. Jag håller helt och hållet med om det. Alltså det är ju, man ser ju på något sätt ett elaborerat konstverk som inte bara liksom alltså han gör ju med ord vad man skulle hoppas på att alla författare skulle kunna göra. De gör en värld eller en verklighet oerhört, inte bara synlig utan också påtaglig, fysiskt påtaglig för en. Och samtidigt så finns det, kan man inte nog understryka, en balans, en rytm och en skönhet i den här prosan som är både besvärjer verkligheten och bevekar den som läser på något sätt. Alltså, och det där som jag sa först, det här är en känslan som är väldigt viktig för mig som läsare, och jag tror för alla läsare på ett eller annat sätt, det är ju att man har den där känslan, man är där. Man, i den värld, han har en så otrolig förmåga att skapa den där typen av världen som man helt och hållet blir uppslukad av. Och det är därför också att det blir så dumt att prata om honom som en politisk författare. Därför tonvikten ligger ju inte vid något, det var ju Ellen inne på här också. Tonvikten ligger ju inte på att liksom på något sätt publicera något slags budskap eller någon mening eller någonting sånt. Utan han är på det sättet en existentiell författare att man ser de här människorna från deras botten, från deras innersta. Och det är inte så att saker och ting händer i boken, det händer någonting med dem. Och det är det som gör att man följer det så intensivt. Därför man vet inte riktigt vad som kommer att hända, men man vet att någonting kommer att hända med dem. Och den där förmågan att tränga in i gestalta och göra närvarande för läsaren är för mig åtminstone helt oemotståndlig. Vi ska ta och avrunda, och vi ska göra det med hans egna ord. Sofia kommer att läsa alldeles snart fortsättning på texten som vi hörde nyss, alltså ur romanen Seiobo där nere. Och jag vill tacka er alla så varmt för att ni har kommit hit ikväll. Och jag vill också tacka er innerligt för att ni har lotsat oss genom det här författarskapet, märkt av historia och samtid, dröm och osäkerhet. Medan du intar scenen, Sofia, så en varm applåd till Stig Sem-Sandberg, Ellen Mattsson och till Sofia Rönnegård. Inte en darrning syns som skulle kunna avslöja att den någonsin kommer att röra sig ur sitt förstelnade tillstånd och utföra den blixtsnabba harpunattacken. Och därför, och fram till dess, väcker denna orörlighet det bestämda intrycket att på denna punkt i Kamogawa, som den behärskar, står inte alls en snövit jättehäger, utan ingenting alls. Men detta ingenting är så intensivt. Denna blick, denna koncentration, denna beständighet, detta perfekta ingenting är helt uppenbart identiskt med dess egen fulla potential. Att allt kan hända. Att den kan göra vad som helst, när som helst och av vilken anledning som helst. Och det antyder att där den står kan vad som helst ske, när som helst och av vilken anledning som helst när den väl gör något. Men detta betyder inte alls något slags oordning. Bara att den skarpt och fjäderlätt tippar över. Att ur detta gigantiska rum, möjligheternas rum,
kommer något att komma. Kommer världen att tippa över. Något kommer att ske ur den absoluta orörlighetens vara. Ur denna orörlighetens vara, som inte kan spännas hårdare, följer att vid en bestämd punkt briserar den oändliga koncentrationen. Och om en fisk är den direkta orsaken, en amago, en kamotsuka eller en unagi, så är målet att den ska sväljas. Genom att spetsa fisken håller fågeln sig vid liv. Men hela scenen är redan bortom allt. För här, framför ögonen på oss, på 3:ans buss eller på en liten sliten cykel eller promenerande på grusstigen nere på Kamos strand, är vi alla blinda. Vi går förbi den eftersom vi vant oss. Vi skulle kunna svara på frågan hur det är möjligt att vi inte längre ser den. Och därför, säger vi oss, kvarstår bara hoppet att det då och då bland oss finns någon som utan orsak och bara helt slumpmässigt tittar dit. Att blicken fäster och för en stund hålls kvar och därmed beblandar sig med något som inte var avsikten. Men att detta ögonkast ändå, självklart darrande inför den oändliga kraften i fågelns intensiva blick, fångar den. Men eftersom den mänskliga blicken helt enkelt inte ständigt kan hållas fixerad på samma sätt, vilket vore helt nödvändigt nu, eftersom det är nästintill omöjligt att i varje ögonblick behålla samma intensitetsgrad, betyder det att vid en omärkbar punkt i den dalande vågen av koncentration, den så kallade observationsdalens nedre, möjligtvis dess allra understa nivå, slår den till med sin harpun. Och ögonen som av en händelse råkar titta dit just då ser olyckligtvis ändå ingenting. Bara en orörlig fågel som lutar sig framåt, som inte gör något särskilt. Och därför kommer antagligen en sådan människa, en som befinner sig långt ner i sin egen hjärnas observationsdal och som kunnat vara den enda bland oss, aldrig mer att få se någonting liknande. Och kanske förblir hela livet sedan så. Allt som hade kunnat ge mening uteblir i livet. Och därför blir livet sorgligt, fattigt och ödsligt. Ett torftigt, bittert liv utan hopp, risker eller storslagenhet. Utan aning om en högre ordning. När allt som hade behövts hade varit att titta ditåt från 3:ans buss. En sliten cykel eller under en promenad på grusstigen nere på Kamos strand. Och undra vad det där är som står i vattnet. Vad den där stora vita fågeln gör där, helt orörlig. Medan den med halsen och huvudet och näbben framsträckta stirrar oavvänt på den porlande och skummande vattenytan.